korporal Storm Augusta Fröding. Här korporal Storm var i kronans kläder, och gick han så stolt med sitt stolta geräder, och rätt ned för konung och den. Gevädrade sken i hans hand, och bank ner det vapnet bland skyns leder, och på böckerna satt en reveder. Han for, så det oste och brände, och gick i exis och med benen spände, i blåt och gentil uniform. Här kommer korporal Storm, rekruternas kvart, och bevädringen rände, och själva kaptenerna vände. Men nu är korporalen välkommen på kniken, och hans uniform är förlagdar på bleken, och varken gentil eller blå. Nu väckar korporalen sin frå, och en skomaker i viktiga blicken, och trotig och svag i knävecken. Jens Frid av Gösta Fröding, hatten er för jäntor deras falska bli, en falsk jäntas liv som har krossat liv. Med flyger hon betagit liv, med flyger hon betragit liv. Hon flygade åt alla, hon flygade åt liv, och lovade att följa mig på livets tunga stig. Men som en annan vinkade, hon neg och blinkade. Hon neg och blev åt alla och svarte alltid jag. Vi allesammans vill jag jäntan ha. Morragen tal, smygande och blinkande och blygande. Ja, nu ser vi gifta och nu ser hon min. Varenda kväll går hon på dans med hjärtevännen sin. Sen går hon hem och dänger mig. Ja, jag tror jag går och dänger mig.